Sexy downpipe. Kan du filma de bra bitarna istället för... Ja, men jag har faktiskt filmat de bra bitarna. Ja, vad bra. Då kan för downpipen är riktigt snygg, men Micke, vad händer här? Ja, men alltså... Fokusera inte så mycket på det här, utan fokusera på de rörerna som ser bra ut istället. Det här var 4 tum, va? Det är fortfarande 4 tum, det är bara inte 4 tum omkrets längre. Det är 4 tum och var. Tror inte det, men det är väldigt lite plats under bilen, okej? Okay? Och vill jag någonsin komma upp på vagn samtidigt som jag har ett AGA-system, då är det här verkligheten. Det ser inte så illa när man kollar här och så kommer man dit. Ser inte så illa ut. Det här är, jag tycker att det är ganska illa faktiskt. Jävligt fint där. Smooth och liksom... Ja, jag missade en bra bit när du satt och liksom svetsade lite grann och så ser man att du tar fram hammar. Bara king, ja, men king, king. Passformen är inte perfekt längre, okej? Okay? Så att... Jag betvivlar det inte. Nej. Men nej, så här, det här är, ja, 4-tumslivet. Livet med 4 tum. Ja, om man vill dra det hela vägen bak. Nej, men det ser inte så fint ut, men det funkar säkert. Ja. Ska bli jävligt spännande att se hur det låter. Ja, jo. Jag har kört med ett platt AGA-system förut. Du kan ju lugnt säga att den här platta delen är ljuddämparen. ja, exakt. Det här är ljuddämparen, va? Jag har en väldigt lång ljuddämpare. Hur längst är ljuddämparen på byn? Kompis. Kompis. Ah, det ska fylla. Jo, här är tips till er som mig och inte kan kapa någonting rakt. Om man har för stora griper, då kan man ta en tiggpinne. Och sen då använder man den som fyllnadsmaterial när man vinkar. Lite. Men den körde ut. Den stannade också. Nämen. Och åtminstone ettan och backen funkar så att det är bra hittills i alla fall. Tror jag. Fast jag vet inte, är det här jag eller? Det är du. Det är förmodligen hälften bränsle. Så där var bara jag när jag varvade ur den här? Ja. Okej, men då är det... Kondens. Och en enorm mängd E85, för han går så tragiskt fett så det är... Lösningen är minus på tangentbordet. Ja, tack. Minus på allt. Bromstryck, minus. Bromstryck, minus. Lägg fan olja i frontkåpan som jag inte vet vad den går till.
Ja, men det är onödig olja. Speciellt när den kommer från frontkåpan, precis där oljepumpen sitter. Men det är bara, då vet vi när den slutar läka, då ja, oljepumpen ska över. Ja. Ja just ja, min julhylsa, den glömde vi ta bort. Ja. Det påminner mig också om att bakhjulen inte är fastskruvade. Ja men det gör inget. Jag tror vi är boostkatten.
sätter den på en kilo då. Prova igen. Ja. Smäller igång igen då får vi. Anders, det har ju runnit ner olja och lagt sig i grenrörna sen jag bytte toppen. Så det är ju typ en pöl med olja som man brukar elda upp. Ja. Ja just det, så var det. Så också. Så var det också. Kunde nog ta fel, ja. Alltså. Jaha, spel... Ja, som att han inte går tillbaka. Han var ju... Han var stängd. Ja. Som ett hängrulle. Ja, visst. Vi kollar och väntar till, eller? Ja, det är så laddet håller. Jag har stämt ner det lite grann. Okay. Jag tar det lite 0-7, eller? Nej, 0-7-0-8. Ja, 0-8 tycker jag blir... Det är han. Jag har ställt upp lite bränsle där uppe också. Ja. Väl, om man landar på 0,8, det är han uppe på 0. Ja, precis där. Vill du vara med? Ja. Ja, det är ju... För att kunna släppa, man blir lite lättsladdad och sånt där.
backen på de här jävla lådorna ligger. Innan jag hittar den vet du. Ja. Det kan vara B20. Stoppar jag loggen? Ja. Mycket smidigare men jag förväntar mig faktiskt. Ladda funkar på en gång. Ja. Ska skryta till Peter sen så han blir förbannad. Ja, precis.